Simstjärnan Sara Sjöström har tilldelats 2015 års bragdguld. Det tillkännagjordes som brukligt av Svenska Dagbladet vid lunchtid under tisdagen. 22-åriga Sara Sjöström har ett framgångsrikt år bakom sig med 6 VM-medaljer, varav 2 guld och lika många världsrekord. Så sen som i måndags blev hon dessutom utsedd till Europas bästa kvinnliga simmerska. Sara Sjöström blev den 6:e simmaren att tilldelas bragdguldet och den första sedan Therese Alshammar 2011. Expressens reporter träffade Sara Sjöström i Israel direkt efter tillkännagivandet. Ja, alltså, man har ju väntat några år. Ja. Nej, men det är jättekul. Alltså. Ja. Det är riktigt stor ära att få ta emot bragdguldet. Man kan säga att det är hög tid i alla fall att du fick det. Ja, tack så mycket. Ja. Och hur jämför du det här med alla dina stora guldmedaljer som du har tagit i tävlingar? Det här har du fått av någon annan. Hur jämför du det här priset? Det är ju som sagt väldigt ärofullt att ta emot det här priset. Mm. Det är ju experter som sitter i juryn och får bestämma vem de tycker ska få bragd. Så det känns jättekul att ta emot det. Ja, och hur är formen inför tävlingarna här i Israel? Det känns bra. Jag tror att det ska bli kul att simma. Försöka göra några snabba tider. Det ska bli kul att se hur det går. Vilken distans är det som du tror att du har bäst chans på? Jag tror att jag har bäst chans på medaljer på 50-100 fjäril. Sen tror jag kanske att jag har bäst chans att slå personliga rekord på 50-100 frisim. Mm. Och hur påverkar den här bragdguldet dagsformen? Piggar det upp? Det piggar upp och man blir ännu mer motiverad att göra en bra tävling här också. Så det blir inte så att du tappar koncentrationen på grund av allt ståhej kring den här medaljen? Nej, jag tror det är bara positivt. Ja. Många positiva känslor inför EM. Ja. Vad är nästa mål nu då? Förutom den här tävlingen? Ja, det är ju att försöka komma igång med hårdträningen igen och sikta mot OS nästa sommar. Ja. Hur är man motiverad när man har vunnit nästan allting som du har gjort? Jag vill alltid vinna fler medaljer. Och sen är simning ju så mätbart, så man ser ju ofta när man blir snabbare, och det är när man gör en snabbare tid i vattnet, så det är ju ofta lätt att se. Och det är väl det jag kollar mycket på, mina personliga rekord, och så vill jag ju simma snabbare hela tiden, så det är det som är motivationen. Ja, hur ska du fira det här nu? Ja, vi får se. Det är ju fira det med att tävla EM framförallt. Och sen, ha kul nu. Ja, men kan det bli lite champagne här trots allt och trots att du är mitt uppe i en tävling? Kanske smaka lite bara. Mm. Så du ska inte vaska den som du pratade om tidigare? Det gör vi nu också. Vaska den i bassängen kanske? Ja, precis.